Deltagarkultur. Gränserna för medieproduktion och konsumtion har blivit flytande. Numera nöjs inte fansen med att enbart konsumera media, utan de producerar även eget material. Till exempel egna tv-serier som den här. De cosplayar och klär alltså ut sig till karaktärer som finns i serien. De går på konvent och träffar andra fans och ibland skådisar. De skriver böcker. De startar band med Star Trek-inspirerad musik. Som den här. Ett tag gick det till och med att studera klingon, som är ett språk som finns i Star Trek på universitetet i England. Men det är fortfarande bolaget som bestämmer. Vad som helst får inte kalla sig för officiellt Star Trek-material. Men jag upplever det ändå som att företaget ställer sig ganska positivt till detta. Eller åtminstone skådisarna, som till exempel till och med brukar delta i fanfilmer ibland. Det här är ju mycket informellt lärande, men fansen lär sig väldigt mycket av det. De lär sig skriva, skapa film och sy och allt möjligt. Och jag tror att det finns jättemycket i det här skolan att hämta för att få sina elever intresserade och bli motiverade. Men sen tror jag inte bara att man ska jobba rakt av med det man brinner för, utan jag tycker man kan försöka vrida och vända och problematisera ämnen i till exempel Star Trek och så vidare för att få lite mer djup i det. Och här kommer en liten referenslista.